1. 2. Kör! Startarna gått i dagens tredje lopp. Till ledning 5 Quick One. Galopp för 9 Mackie Girl för 2. Caprioli Atel 10, Obsley Star och 13. Laurentius Cavallo. 5 Quick One i täten. Snett på utsidan följer 7 Monday Night. Ryck på ledaren har vi 6 Parks. Så följer med i andra spår 4 Helt Rolef. Invända som tredje så följer ett Scootaloo. I andra spår följer 14 Dinos och Jamos. Diskvalificerad nummer 2 Capriola Etel med Lars Nylander. I täten 5 Quick One. Passerar 500 meter på 20,0. Leder med 7 Monday Night i andra spår. Ryckbladen följer 6 Parks. I andra spår följer 4 Helt Rolef. I det tredje paret invända ett Scootaloo. I andra spår följer där 14 Dinos och Jamos. I det fjärde paret invända 3 Digital Lifes. Har i andra spår 12 Jolly Jumper GL. Sen följer det femte paret invändigt 15 Prince Consort. Vi har en avancerande 12 Jolly Jumper GL med i avancemang. Följer 8 Thrilling med i klungan också. I andra spår 11 Heavy Infantry. Strax varvning 5 Quick One passerar varvet på 18,8. Har nu press av 12 Jolly Jumper GL. Galopp för 8 Thrilling. Ryck på den 6 Parks, i det andra paret utvändigt 7 Monday Night, i det tredje paret invändigt följer ett Scootaloo, i andra spår har vi där 4 Helt Rolef, i det fjärde paret invändigt 3 Digital Life, i andra spår ser vi 14 Dinos och Jamos, vi har sen i det femte paret invändigt 15 Prince Consort, vi har 11 Heavy Infantry, vi har invändigt 13 Laurentius Cavallo, vi har 10 Obsley Star och 8 Freling. Ut nu på den sista bort till långsidan med 5 Quick One i täten. Snett på utsidan 12, Jolly Jumper GL och ryck på ledarna 6 Parks. Vi har sen invändigt ett Scootaloo via tredje spår 14 Dinos och Jamos. Med också i spåren 11 Heavy Infantry. Ett halvvarv till mål här för 5 Quick One. I andra spår 12 Jolly Jumper GL. Vi har sen 6 Parks 14 Dinos och Jamos. Fram via spåren 11 Heavy Infantry med också i spåren 10 Obsley Star. Mindre än 300 meter i mål här för ledarna 5 Quick One kommer ut slutsvängen in på upploppet närmast fulla 12 Jolly Jumper GL via tredje spår 14 Dinos och Jamos galopperar 14 Dinos och Jamos 5 Quick One 12 Jolly Jumper GL. Vi har också lucka för ett skot eller också längre ut 10 Obsley Star. Det är 5 Quick One, vi har sen på innerspår 6 Parks, vi har 12 Jolly Jumper GL, det blir hårt en mot mål 5 Quick One.